Oh no. En väska som väger 20 kilo står på golvet. Hur stor kraft krävs för att kunna lyfta väskan? Vi ritar en fin bild här av en väska. Väskan har massan 20 kilogram. Hur ska vi besvara den här frågan? Mm. Vad räknar vi ut då? FG. Ja, jag skulle kalla den FG då. Och FG är ju då väskans tyngd. Tyngd och tyngdkraft är samma sak. Och när vi använder den här konstanten 9,82, då kan vi ju trycka in den på miniräknaren och räkna ut med hög precision. Ofta så gör vi också så att vi avrundar den där till ungefär 10. Och säger att ett föremål med massan 20 kilo har alltså ungefär tyngden 200 newton, 10 gånger mer. Hur stor kraft krävs för att lyfta väskan? Mer. Mm. Faktiskt så krävs det lite mer. Varför då? Om vi kallar den för FL nu då, som är lyftkraft. Varför måste den vara större? Valid. Annars du kommer stå still. Ja, precis. Om vi lyfter med precis lika stor kraft som tyngden, då kommer vi inte att få någon acceleration. Va? För då får nettokraften noll. Så att på väg, när vi lyfter den uppåt, när vi vill få den att börja röra sig uppåt, då måste vi lyfta med större kraft. Mm. När vi har lyft upp den och håller den i handen, måste vi fortsätta lyfta med större kraft då? Nej. Nej. Då behöver vi ha en balanserande kraft. Så när vi har lyft upp den från golvet och den hänger i luften, då är de där lika stora. Men när vi accelererar igång den så måste den vara lite större. Och sen när vi ska få den att stanna här uppe, då måste vi faktiskt lyfta med lite mindre kraft för att den ska stanna. Bromsas in. Men det var en mjukstart, va? Exempel 3 heter den där av någon anledning. Handlar om Caroline som står och stretchar mot en vägg. Och i alla de här situationerna när vi ska prata om krafter och fundera på krafter, så gäller det att vi ritar noggranna figurer så att vi fattar vad vi håller på med. Och det här är inte så lätt att rita, men något sånt här står de väl kanske då. Och stretchar. Och vår uppgift nu är att rita ut först de normalkrafter som verkar på henne. Och nu står det normalkrafter i plural. Det betyder att det kanske finns fler än en då. Och var någonstans kommer de normalkrafterna att finnas? I golvet. I golvet? Och i väggen. Hur många kommer jag ha på varje ställe? 3 stycken. Var är den första? Vad sa du? I höger fot. Vilken det nu är. Det kanske är den här. Åt vilket håll kommer normalkraften att verka? Uppåt. Precis. Normalkraften måste vara vinkelrät mot kontaktytan. Så vi noterar det också. Den verkar så där. Och då kallar vi den FN. Men eftersom vi har flera FN här nu, då kallar jag den också för FN1. Var ska jag rita FN2 tycker ni? Andra foten. Hur stor är den då? Är den lika stor? Eller är den större? Kan vi veta det? Nej, vi kan inte veta det. Det beror lite grann hur hon har lagt sin tyngdpunkt.
Om hon har tyngden mer mot den främre, då kanske den främre tar upp mer av kraften. Så att troligen så skulle jag säga att normalkraften här bak är lite mindre, eftersom hon är lite framåtlutad. Så FN2 är förmodligen lite mindre än FN1. Men även den är ju en normalkraft och måste alltså verka vinkelrätt mot kontaktytan. Var ritar vi FN3 och åt vilket håll? Ja, precis. Den kommer att bli horisontell här nu då. Hur stor blir den? Ganska stor. Ja. Har den något med storleken på de här att göra? Faktiskt inte. Jag kan trycka på väggen olika mycket. Men jag kommer inte att trycka på golvet mer eller mindre bara för det. Om jag bara trycker horisontellt. Så det vet vi inte. Den har någon annan storlek. FN3 kallar vi den då. Den är vinkelrät mot väggen. Finns det några fler krafter än de här som verkar på henne? Ja. Hur kan vi till att börja med säga att det måste göra det? Ja, precis, precis. Men om vi inte hade förstått det så hade vi ändå kunnat säga att de här tre krafterna kan omöjligt vara de enda krafterna som verkar på henne. För vad hade hänt om det bara hade varit de här krafterna som verkade på henne? Då hade hon ju flugit iväg uppåt vänster, precis. Hon hade börjat accelerera. Och tyngdkraften är ju en av krafterna då. Och den måste alltså verka lodrätt. För det gör den alltid. Hur stor ska den vara? Lika stor som? Just det, precis. Den måste nämligen balansera de två krafterna. Så hennes tyngd måste vara lika stor som de där två är tillsammans. Är vi klara då? Är det slut på krafter nu? Kan det här vara de enda krafter som verkar på Caroline? Ja. Vad skulle hända om det här var de enda krafterna som verkade på Caroline? Då hade hon ju börjat accelerera åt vänster. Ja. FN uppåt. De har vi hittat in, va? Ja. Inga fler normalkrafter uppåt. Mm. Men nu har vi då hittat då, de här tre krafterna balanserar varandra. Men det betyder att nettokraften på henne nu skulle ha varit den här normalkraften åt vänster. Och då måste vi hitta någonting som bromsar henne, som håller emot åt höger. Vad kan det vara? Mm, just det. Då tänker du kanske på den här kraften som väggen påverkas av. Den där var reaktionskraften till den. Den målar jag blå. Därför den där påverkar inte henne. Det måste finnas något annat som påverkar henne åt höger. Ta ni då. Friktion. Just det. Tänk efter. Om ni börjar trycka mot väggen, då kommer ni känna någonting i fötterna. Även om ni inte tänker på det normalt. Så det som kommer att hända är att vi kommer att få friktionskrafter, kallar vi dem då. Under fotsulorna också. Trycker hon tillräckligt hårt, då kommer hon att börja glida. För de här kan inte bli hur stora som helst. Men då är det också så att de kommer att vara tillsammans lika stora som kraften från väggen. Och de brukar vi kalla, och det ska vi återkomma till, F-my. Så vi har F-my 1 här och så har vi F-my 2 här. Två stycken friktionskrafter. Och den främre kommer att bli lite större om normalkraften är lite större. Därför ju större tryck jag har mellan fötterna, desto större kan friktionen bli. Det är lättare att glida om jag inte har tyngden med mig. Och då tror jag vi är framme. Om de här två krafterna kan balansera den kraften i horisontella riktningen och den kraften kan balansera de två krafterna i den vertikala riktningen, då kan de faktiskt stå stilla utan att accelerera. Då finns det ingen nettokraft på en. Så här då. 2
Två lådor står på varandra. Och dessutom på ett bord. Vi ritar bordskivan här och så ritar vi ena lådan där och så ritar vi andra lådan där. De vägde lika mycket båda två. Så vi kan kalla deras massor för M båda två. 0,3 kilogram tänker jag omvandla det till. Och vi ska fundera på vilka krafter som verkar på den undre lådan. Och vilka har vi då då? Kan ni komma på någon kraft som verkar på den undre lådan? Tyngdkraft. En tyngdkraft? Hur stor är den? Vad sa du nu? 30? Vi tar massan gånger tyngdfaktorn 9,82. Eller ungefär 10 säger vi nu då. Det borde bli 3 newton. Så den har en egen tyngd av 3 newton. Uppstår det några fler krafter på den undre lådan? En tryckkraft. Från vilket håll? Uppifrån. Hur stor är den då? Lika stor som den övre lådans tyngd. Ja. Ja. Den övre lådan påverkas ju också av en tyngd. Den är lika stor som den undre lådans tyngd eftersom de har samma massa. Om den ska ligga still, då måste den kraften balanseras av en normalkraft eller tryckkraft. Och den tänker jag kalla FT prim då, därför de här två är ju reaktionskrafter till varandra. Så tryckkraften uppåt från den undre lådan ska balansera den övre lådans tyngd. Och då genererar den en reaktionskraft ner på den undre lådan. Är det allt? Kan de här två krafterna vara de enda två krafterna som verkar på den undre lådan? Nej. Varför inte? Ja, precis. Om de här var de enda, då skulle de accelerera neråt. Då skulle den accelerera neråt. Så det uppstår en normalkraft för att balansera de här två krafterna. Och den måste då vara lika stor som de där två krafterna är tillsammans. Så i och med att vi vet Fg här nu då, så kan vi säga att Ft är lika stor som Fg. Det vill säga också 3 newton. Medan Fn måste vara lika stor som de här två krafterna är tillsammans. Lådans egen tyngd plus tryckkraften från den övre lådan. 3 plus 3 ger oss då 6 newton i normalkraft upp. Jag tänker stanna där. Och så vill jag att ni räknar. För nu är vi klara med första halvan utav det här kapitlet. Och det är ju en bra avstämning inför jul här. Och då finns det två stycken index som jag vill att ni tittar på. Dels uppgifterna på index A180. Och det är väl 10 uppgifter tror jag. 424 till 433. Men sen finns det också ett då som är en sån här testa dig själv. På första halvan. A258 heter det. Testa dig själv. Jag ska skriva upp dem från tidigare också. Ja, just det. Den var A346.
Jag ser på fången. Du drar upp en fången. Du tror inte kan sova. Då sätter